Det här är del 2 i min studievlogg. Och den här delen kommer handla mest om trummor. Det blir lite annat också, för det är kanske inte alla som tycker att det är så intressant med trummor. Men jag är ju trummis från början, så jag kände att jag måste ha en del tillgänglig av detta fantastiska instrument. Jag tänkte bara nämna det här med att trigga. Är det något ni aldrig ska göra, så gör det aldrig själv. Det är nog det bästa tips jag någonsin skulle kunna ge till någon som ska spela in ett sånt här. Det tar oändligt lång tid om man ska göra det själv. Och springa mellan kontrollrummet och inspelningsrummet. Och spela och kolla blir signal nu och sådär. Så, jag kan sammanfatta hur bra det här gick att göra själv med de kommande klippen här. Nu då? Vad här? Nu då? Men... Nej. Nu då? Men... Nu då? Men vad fan? Men... Ja, jag tänkte snacka lite om trummorna till skiva. Och jag har för första gången triggat trummor. Och det, i teorin så funkar trigg, man kan göra på flera sätt, men det sättet jag har gjort är att det sitter speciella tryggmickor på här. Som, det sitter en platta under här som skickar en signal om att nu händer någonting här via en kabel. Och så har jag förlängt det med en patch bay här. Och så går det till en modul där borta. Och via modulen i en midi-kabel in i datorn så gör de det till en midi-signal. Alltså en ettor och nollor, att här slör någon på någonting så här hårt typ. Och det har jag väl gjort mest för att det är kul och pröva nytt. Och för att få ganska köttigt metalljud i de tyngre låtarna. För så här mickar man inte upp överhäng egentligen, det vet ju vem som helst. Men det jag har gjort är att jag har två PG27 här som bara tar upp cymballjud nästan. Och det funkar förvånansvärt bra. Man får alltid lite läck från puker och kagg och sånt. Men jag hoppas på att kunna EQ och gata bort det sen lite grann i alla fall. Och hi-haten jag använder är en A-Custom Projection hi-hat som jag fått låna av min god vän Alex. För först så testade jag några av mina hi-hats. Jag började faktiskt med en jättegammal hi-hat som en main classic. Jag tycker den är helt okej, men jag gillar inte riktigt ljudet. Och sen har jag min favorit hi-hat som jag har till all annan musik, som är en Master Sound 13 tums. Skitbra hi-hat, men passar inte riktigt till den här musikstilen. De andra symbolerna är en Master Sound 18 tums hi-hat. Crash menar jag. 22 tums Master Sound Ride. 20 tums Sildian kärnsymbol. Den är lite pipe, men den låter bra i alla fall. Eller en Thin Crash Sildian. Och trummorna är Pearl. Och det är väl det jag har att säga om trummorna. Ja. Jag tänkte visa er hur själva studion ser ut. Så här är själva inspelningsrummet. Fullt i grejer. Och om vi vänder oss om så har vi själva kontrollrummet. Med diverse tillbehör och gitarrer. Så här inne håller jag på att lägga gitarr just nu. För de första låtarna från skivan. Och ja, det är väl själva studion. Jag tänkte bara säga att den här studion heter Blåhuset studion och det är jag och en till som heter Leif som har hand om den. Och nyss var Tribulation här och spelade in, och innan de var en Forcer här och spelade in, och efter mig ska Venge for Vengeance hit spela in. Så om man vill komma hit eller spela in här, så kan man ju höra av sig på ett eller annat sätt, så det vill jag fixa.